Mycket fina viner och öler och så kommer in från Tyskland och andra ställen den här vägen. Det finns ett tavla som jag inte har lyckats hitta igen. Men det är en annan Fiskmål.
Ska vi ge honom? Farmor som köpte det här. Jag tog med samma mjölkutgift. Jag tog med samma Jag lägger ännu längre på.